På bana 1, Vasa idrottssällskap, William Latvala på första sträckan, Jakob Tuv, Albin Lundström och Simon Haslecker som ankare. På bana nummer 2, Gamla Karleby IF med Elias Åkerlund på första sträckan, Nestori Levijoki på andra, Anton Furu på tredje och Theo Granholm på ankare. Sen har vi på bana nummer 3, IF Raseborg med Vincent Wienberg på bana, på första sträckan, Winston Ingberg på andra, Jakob Holmberg på tredje och Elias Heinamaa på ankarsträckan. Bana nummer 4, Åbo IFK, Daniel Nylund på första sträckan, Fabian Engström, Melvin Sandberg, Jonathan Heikkilä. På bana nummer 5, IF Nykarlebyneiden, där har vi Tobias Sederholm, Robin Liljekvist, Asmar Havari och Wilmer Ingman på ankaret. Och sjätte banan IF Åland med Alfred Söderskog, Pero, Julius Holmberg på andra, Alexander Björkén, trea och Andreas Lindholm på ankarsträckan. Nio 73 för Maja Sunabacka. Och där har vi pojkarna, pojkar 15 här, 17 igång, 4 gånger 100 meter på bana 1, Vasa idrottssällskap, bana 2, Gamla Karleby IF, bana 3, IF Raseborg, bana 4, Åbo IFK, bana 5, IF Nykarlebyneiden och på bana 6, IF Åland. Kan vi konstatera att IF Nykarlebyneiden segrade och sen hade vi Vasa idrottssällskap på en andra plats och IF Åland på en tredje plats åtminstone som det såg ut här uppifrån.